Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Idag hade jag tänkt göra en unboxing och first impression video på den här lampan, Petzl Now RL. Och anledningen till att jag köpte den här var för att jag ville ha en skön, lite mindre lampa som var väldigt enkel att ta med sig. Så i den här videon så ska vi ta reda på just det. Uppfyller den här lampan mina krav? Till att börja med kan vi ta en titt på baksidan där vi kan ta del av lite standardinformation, till exempel vad paketet innehåller men också hur lång batteritid vi har på de olika ljusstyrkorna. På sidan kan vi också ta del av några funktioner som den här lampan har, till exempel att man har en röd baklykta, man kan se batteristatus och man har 5 års garanti. Då var det dags att öppna paketet och som ni ser är en ganska basic unboxing. Högst upp kan vi se ett litet informationskort och säkerhetskort, men som många andra så orkar jag inte riktigt läsa det, så det slänger vi bort. Sedan har vi själva lampan i sig och batteriet som vi lägger åt sidan så länge. Vidare i paketet kan vi också hitta en USB-A till USB-C-sladd för att ladda lampan. Och till sist så har vi en liten påse för att förvara din lampa i helt enkelt. Som är väldigt smidig om man till exempel ska resa någonstans. Men tillbaka till det viktiga. Här har vi alltså lampan Petzl Now RL. Och här till att börja med kan ni se alla dioder och också sensorn som gör det möjligt för den så kallade funktionen Reactive Lighting som ändrar ljusstyrkan efter förhållandena. Så kan ni se här också på sidan huvudställningsanordningen och sladden som går bak till batteriet. Vi har också en liten indikator här på batteriet som vi kan se hur mycket det är laddat. Genom att trycka på den här lilla knappen och dra så kan man få bort batteriet. Det är viktigt när man ska ladda batteriet. Efter en full laddning räcker det här batteriet ungefär i 2 timmar på maxläget och hela 80 timmar på minimumläget. Och när den börjar bli dålig på batteri i samtliga lägen så går den också ner på sparläge som håller i 2 timmar. Här kan ni se de olika lägena man kan ha på baklyktan som är antingen kontinuerligt lysande ljus eller blinkande ljus. Här kan ni se uttaget som kopplar samman batteriet och lampan, och nu ska vi försöka se om vi kan få i den här. Min första tanke var i alla fall att först sätta i sladden och sen slida på batteriet. Men som ni ser här så gick det inte så bra. Jag kom helt enkelt fram till att det bästa sättet är att sätta i sladden först som ni ser nu och sen slida in batteriet. Då funkar det perfekt och man behöver inte hålla på och krångla med sladden något mer. Sen har vi också de här små svarta banden som man kan välja och sätta på huvudställningen om man vill kunna justera huvudställningen lite extra. Som ni kanske ser så var det en lite klurig process, men efter ett tag så redde jag ut det och till slut ser det ut så här. Då tänkte jag visa lite hur den sitter på huvudet också. Så börja med att bara sätta på den på huvudet så här. Sen har man 2 ställen som man kan justera storleken. Dels har vi den här svarta remmen här som jag satte på i efterhand förut. Den kan man dra framåt om man har lite mindre huvud. Och så kan man dra den bakåt om man har lite större. Sen har vi också här bak har vi en liten sån som man kan dra upp. Och när man har dragit upp den så drar man i den här tills det känns skönt. Och sen sätter man ner den här orangea grejen igen. Så. Och så sitter den. Det känns väldigt bra faktiskt. Och den är väldigt lätt på huvudet. Kan stå här och skaka utan att den rör på sig någonting. Så första intryck är att den sitter väldigt bra på huvudet. Och sen har vi den här som man kan
luta fram och tillbaka. Och så som sagt så tänder man den här under genom att trycka en gång. Trycker man en till gång blir den starkare, trycker man ytterligare en gång så blir den starkaste. Och sen så stänger den av sig. Och sen har vi här på baksidan så man kan hålla in så det blir lysa här bak. Så trycker man igen så blir det andra och sen så stänger man av den här. Avslutningsvis, om jag skulle försöka ta och sammanfatta mina upplevelser från att ha använt den här lampan nu i några veckor, skulle jag säga att de är övervägande positiva. Jag gillar verkligen den här lampan. Den är väldigt lätt och den har väldigt bra passform på huvudet. Den är enkel att ta med sig och den lyser förhållandevis starkt för den här storleken på lampa. Något som jag tycker är lite mer utav en gimmick kanske är det här med reactive lighting. Jag trodde det skulle vara lite bättre och jag nöjer mig faktiskt med att ha lampan på ett kontinuerligt läge. Jag tycker det känns mer nice. Så jag tror det här är lite mer av en säljarpunkt bara. Det här var allt för min review på Petzl Now RL. Om ni har gillat videon, glöm inte att likea om ni gillar det jag gör på kanalen. Glöm inte att prenumerera och eftersom jag inte gör den här typen av videos så ofta, ge gärna lite feedback om vad ni tycker om den här typen av videos. Så syns vi helt enkelt i nästa video.